han var ju så instängd och vi kunde, han skrattade försiktigt till exempel. Det är inget kul från en som har legat och rullat sig på golvet. Jag menar, han låg här och rullade, vi bägge två låg på golvet och rullade oss av skratt, va. Och sen så blev det gradvis mer och mer att han skrattade inom sig, han skrattade försiktigt. Och det var ju inte så vi försökte göra några grejer ihop och sådär, men det var, nej, på något sätt han var upptagen med det där. Så att det lossnar ju inte så sen i fortsättningen. Ja, han ville ju ibland ju att han var ju sånt situation ibland så han ville att man skulle sitta och hålla hans hand ju. Och ja, då kände man ju som värme i sig samtidigt som man... Ja, det dämpade ju oron, tog det överhanden så att det var ju inte med någon plåga generellt att gå och träffa honom utan det var ju tvärtom. Även om naturligtvis... Ja, just genom att han har varit en sån karismatisk person då ändå. Ja, man såg ju att det där gick av honom naturligtvis i viss mån. Teds ångest blev nu allt värre. Nu led han också av hallucinationer. Han såg onda andar och hörde röster och ljud. Han blev allt mer övertygad om att det fanns onda krafter som orsakade allt lidande. Det hände exempelvis, som berättade något tillfälle, att rösten sa på engelska "Go kill yourself". Och så att det upprepades under en lång tid. Och det här var... Det var så jobbigt att han bad mig vid tillfället när han åkte bil att han var tvungen att stanna då för att gå ut ur bilen helt enkelt. För han hörde röster som... Ja, han ville på något sätt, han var tvungen att göra något annat än att sitta där och bara höra. Hörde han röster hela tiden? Hörde han ljud hela tiden? Han hörde ljud hela tiden. Han hade aldrig en lugn stund? Nej, det var det han berättade för mig. Vet du, Therese? De här ljuden har de hela tiden, 24 timmar dygnet. Kan du förstå hur det är? Att ständigt ha de här ljuden som aldrig lägger av. Kunde han förklara hur det lät? Hur lät ljudet? Ja, det lät ju som... Det kunde vara entoniga pip. Eller någon ljudkombination som var helt motsträvig själva en musikbild. Det kunde särskilt, vad han hatade särskilt mycket, det var ju då, han berättade för mig att det var någon simpel slagdänga, någon enkel tonföljd som var så banal så att den just därför upprepades i evinnerlig tid alltså. Teds familj blev allt mer kritisk mot hur psykiatrin fungerade. Bristande resurser, dålig eller ingen kontinuitet alls med ständigt nya läkare som bara skrev ut fler och starkare mediciner utan att Ted blev bättre. Och nedskärningarna inom vården ledde i Teds fall, precis som för de allra flesta psykiskt sjuka, till att det var familjen som fick bära hela ansvaret. Ted bodde hemma hos sin bror Kenneth och hans familj och det var mamma och pappa som fick sköta medicineringen under de sista åren. Flera gånger om dagen gick de hem till Ted och såg till att han fick rätt dos av medicinerna. Ja, det gjorde vi. Det var väl inte dagligdags man tänkte på att vi hade ett ansvar som skulle överskrida vår förmåga. Men man samlar här nu som vi gjorde häromdagen alla medicinerna och det är klart att det känns lite konstigt kanske. Att få rätt hjälp och behandling var inte lätt, säger Arne idag. Man tyckte ju att man var ju lite som Don Quijote och väderkvarnarna ungefär. Kändes det så, som att slåss mot väderkvarnar? Ja, det kan man väl säga. Man kan säga så här att det hela tiden känns otillräckligt. Jobbigt, många gånger förnedrande. Och svårt. Men om vår röst här skulle vara ett ytterligare så att säga rop
på hjälp för att få en ändring. Så då kan ju inga vara gladare än vi naturligtvis att politiker och andra ansvariga får upp ögonen för att det behöver göras mer. I den stora sorgens famn finns små ögonblick av skratt. Så som stjärnor tittar fram ut ur evighetens natt. Och i solens första strålar flyger svalorna mot skyn för att binda sköra trådar, tvinna trådar till en tross mellan oss, så vi når varandra. I den stora sorgens famn finns med på Teds sista skiva, Äntligen på väg, som kom 1994. Nu gjorde Ted comeback 15 år efter segern i Melodifestivalen med Satellit, och publiken fanns kvar. Vissa perioder mådde nu Ted bättre och kunde genomföra flera kortare turnéer. Det blev totalt 70 konserter. Jag tycker att det är många som har varit ansvariga på något sätt i att han mådde så dåligt som han gjorde. Och att det fanns chanser för andra människor att få honom att må bättre. Och att de svek honom. Att samhället svek honom i form av att vi som individer då, när inte ställer upp för de som är sjuka som Ted var då. Universum, finns det plats för mig? Öppnar du din själ? Så varm, så kall, så stark, så klen, hur ska vår värld se ut? 1000 år från nu, kan vi leva då? Kan vi älska då? Tror du? Om det fanns en tidsmaskin där tid gick ut och in, kunde jag följa världens gång från tid till tid, kunde se